Det regnar i Valderama i november som vanligt. Valderama är Europas bästa golfbana. Hålen slingrar sig genom korkekar, ja, dungar av korkekar och olivlundar. Böljande landskap, granne med Sotogrande i skuggan av Gibraltarklippan. Den är minutiöst skött. 1985 köptes den av Jaime Patino som tjänar sina pengar på tenn i Bolivia. Och Patino äger den mest värdefulla samlingen gamla golfklubbor och bollar och annan konst i världen. Det var bland annat Patino som köpte den där tavlan, miniatyren, målad av Charles Lees. Well-known golf picture in the world, lot 158 by Charles Lees. I have an opening bid of £100,000, 110, at 110, 120, 130, 140, at 150. It is yours at 150. And he advanced then on 150, 160, 170. I can't see you. Bid is here at 170, 180, at £180,000. All done, quite sure. At £180,000. It is yours at 180,000. Patino är en riktig golffanatiker. Han älskar det här spelet. Men mest av allt älskar han den här banan. Och han vill också att vi ska spela Ryder Cup här. When you change your course, as you've done now the 17th, do you consult Mr. Trent Jones? Yes. Before I bought this course, in 1984, I bought it in 85, I asked Mr. Jones to come over. I knew him. Not very well, but I knew him well enough to ask him to come over. And he came over, and we walked the course. And I said, can you make this a championship course, because I'm thinking of buying it, and I want the championship course. He said yes. He said, it's a wonderful design, but I wasn't given the money, and I wasn't given enough land the first time. The budget was very tight, and there wasn't enough land. I said, well, if I give you an unlimited budget and I give you the land, can you do it? He said yes. So I said, all right, we'll buy the course and you can work at it. And although he was over 80, he came here every 2 months for 1 week for the first 3 years until 1988. And he changed everything with me, including the front nine became the back nine and the back nine the front. And we did holes. And we got as far as the 17th. He wanted to do it, but I said, look, I've got too many other things, we can't do everything together. My members must be able to play some golf. And we have it digged up everywhere, the course. So he gave me a sketch. And I went to him last year. I said, now I've got to do the course. Can you come? He said, I really can't travel anymore. He's 88. But he said, you have my sketch. Why don't you take Seve Ballesteros? He's Spanish, he's a great player. Ask him to do it for you. He does it. And so I gave the sketch to Seve. And I think Seve was a bit surprised. He said, well, what will Trent Jones say? I said, he's told me to come to you. So I'm delighted. And so he said, very good. And he changed a little bit. I think it's more modern. It's a very good design. And so we've done the 17th. But it's this idea we always had, to have a lake in front of the par 5 that you could reach into. And that's what we built. If anything should be said as mild criticism, or rather a question, is the fact that you're making it too good. It is even better than nature itself. The grass everywhere is too fine. It can become apart from nature, if you see my point. Well, I believe the surface they play from is very fine. But we are certainly very conscious of nature and wildlife. I am the first club in Europe to be with the Audubon Society of America. We are in their joint sanctuary program. We're certified. I have all these ravines which are kept nature-wise clean. We have very wonderful birds. We have an eagle owl. We now have 2 of them, which are big birds and lovely birds. And we have buzzards. We have very many variety of small birds. We have weasels.
We have animals, and we look after them. We make sure we have birds' nests in the trees for the birds, and we have fish in the ponds. We're very careful to protect nature and to keep the parts that are not in play as natural as possible and for the habitat. And as you look around here in the mountains in the summer, everything is dry and there's nowhere where the animals or the birds can feed. In Valderama there's plenty of areas where they're happy in the bush and the ravines, and we like to keep it like that. What is your ambition with this course? To give satisfaction to golfers, to make it a fine championship course, yet pleasant for our members to play on, because we have 4 tees, so doesn't have to be too difficult for them, not too long. And it gives me personal satisfaction to see people play and they are happy here and they enjoy it. And maybe one day we'll have the Ryder Cup if luck is with us, I don't know. It's very political. Valderama har 300 medlemmar. En av dem är svensk, han heter Eddy Brändström. Svensk mästare i golf 1943. Han spelade mycket med Eris Verkel. Han spelade på Kävinge. Han var Handelsbankens representant i Paris i alla år. Han var ordförande i EGA, den Europeiska golfunionen. Han är född 1918. Men främst tycker jag det är att han var svensk mästare i jojo. Berätta hur det gick till när du blev svensk mästare i jojo. Ja, det var länge sedan, det nästan jag kommer inte ihåg. Det var 1932. Jag kan inte ha varit särskilt gammal då. Men jag tyckte det var ett himla kul spel. Jag började spela på NK och gjorde uppvisningar där när allmänheten kom och tittade på jojo-trisserna. Och sen så tyckte jag det var... Sen blev det tävlingar som NK anordnade tillsammans med tidningarna. Och sen så blev jag först Stockholmsmästare och sen blev jag svensk mästare. Jag har alltid haft det där lite grann i händerna, tror jag. Att kunna svänga lite grann så här. Och jag lärde mig att slå med båda händerna på en gång. Och det var någonting som de flesta inte kunde. Tvåhänt. Ja, tvåhänt. Du skulle kunna spela golf från vänster också om du... Nej, det tror jag inte. Jag försökte göra det då och då. Men de golfslagna blev aldrig särskilt bra. Men jag försökte att slå lite vänsterslag ibland när man ligger bakom ett träd och sådär, vet. Golfen från tiden före, under och efter kriget, och om du jämför med idag måste det ha varit en enorm skillnad. Ja, det var det verkligen. Det är svårt att säga exakt vad skillnaden är, men det är klart att banan har blivit oerhört mycket bättre. Om man till exempel tänker på när jag började spela golf i Ryder Cup. Då var det ju bara konservburkar istället för hål i marken, och så klippte man upp lite grann i en så kallad lycka, då blev det en green. Och så resten fick man spela som det gick där. Man hade 9 hål i Ryder Cup. Och sen så kom Båstad snart och det blev en väldigt fin bana. Det var väl på sin tid den bästa banan i Sverige. Omkring 1930 eller vad det kunde ha varit. Och då fick vi som första pris, kommer jag ihåg, juniorerna i Ryder Cup att få en green fee på Båstads golfbana. Det var det finaste utav Ludvig Nobel på den tiden. När du nu spelar på Valderama med Anders Forsbrandt så kan ju inte spelet se likadant ut. Nej, de slår ju så fruktansvärt långt, alla de här stora professionella spelarna nu. Så det är ohyggligt. 300 meter i det närmaste slår de. Även de som inte slår som Daly. Men de som verkligen klipper till. Anders är ju en av de som slår de längsta. Och det är ohyggligt långt han slår. Med alla klubbor slår han ju långt. Även med järnfemmor och järnfyror. Men ja, det som inte är särskilt mycket bättre, det är väl puttarna. Jag skulle säga att de puttar inte bättre än det gjordes på den tiden när jag var igång. Men det långa spelet är ohyggligt mycket bättre, och därför har de ju mycket lättare att slå in och slå regulation hela tiden på grinerna. Men puttningen, långputtarna tycker jag inte är särskilt imponerande. Kortputtarna är de väldigt skickliga på, men det var de väl förr i tiden också. Ditt arbete som president på det Europeiska golfförbundet, ja. På vad sätt utvecklade du spelet då? Ja, vi startade, men det var innan jag blev president. Det var medan jag var med i deras tekniska kommitté under en del år. Sen så småningom blev jag vald president. Men under min tid som tekniska kommittén var vi som började att sätta igång Europamästerskapet för lag. Som du vet pågår fortfarande, formen har ändrats lite grann. Men vi började, en av de första tävlingarna var i Falsterbo, minns jag. Och då var det bara 4 lag som kom upp i the first flight. Och det var alltid England, Skottland, Wales och Irland.
Och därför så föreslog vi då när jag satt i kommittén att det skulle ändras så att vi skulle åtminstone 8 med i first flight. Annars var det alltid de där 4 lagarna som var i first flight och alla andra var i second flight. Och det gick de med på till slut. Dessutom tycker jag inte att de skulle ha 4 lag i Great Britain eller 3 lag i Great Britain. Jag tycker 1 lag för Great Britain borde vara riktigt i många andra sammanhang också. Hur bra var Sverige när Sverige vann Europamästerskapen 1957-59 ja, det var, på en platt? Just det kommer jag väl ihåg. Ja. Hur bra var Sverige? Ja, de var bra, men det går inte att jämföra med den svenska standarden idag. Vår bredd är ju enorm. Det finns väl inte ett land i världen som har som bredd, framförallt bland toppspelarna. Enormt, och kanske även om man tänker på hur många spelare vi har i förhållande till vår folkmängd. Men bredden på våra toppspelare nu är enorm, och det fanns ju inte alls på den tiden. Då hade vi kanske högst 10-12 spelare som var av elitklass. Och resten var ju en second hand som inte kunde mötas. Det var mycket få elitspelare som hade tid och lust att ägna sig så mycket åt golfen som det behövs. Man måste ju träna enormt mycket. Mycket mer än man trodde på den tiden. Då trodde man att det räckte. Man spelade 2 gånger i veckan och tränade ett par gånger i veckan. Nu visar det sig att man måste spela 8 timmar om dagen för att vara på toppen. Även för amatörerna praktiskt taget. Och då är de ju knappast amatörer längre. Om de ska spela golf 8 timmar om dagen. Hur det nu går till sen.